Du är du. Men då är jag fyra. En har gått. Här är nummer två, sen är det hon och sen är det hon. Skål vad man tittar på. Jaha, det är att jag står lite i vägen. Det skulle kunna vara så. Nej, jag tog Janne lite klart. Jag tror den går rakt upp i hål. Ja, det är inte hemma som har med hål. Och sen en flisa kvar. Och jag undrar, alltså, visst, vissa är nöjda om det. Han leker ju, men det är ju ont. Mm. Och här tog han inte för sig vidare. Han ska ta med och se. Han ska ta lite mannen. Han ska ta lite mannen. Ja. Så tar han bort flisarna. Ja, han ska ta lite mannen. Ola i Falun som har golvs. Man är chef för det som har kort med den. Okej. Okay. Det var en jävla bra. Det var det här också gick på. Precis. Alltså jag ska se ut i pannan. Thank you.
skulle hund spåra det. Här går jag. Det såg ju marken som jag. Det är upplevt överallt. Åh, spåra. Och sen hade vi fast bevakning. Vi stod ju på en kull liksom. Så vi såg jävla ögonen som vi.